Då ser ni en ny instruktionsfilm. Dags för en line dance, lite polka tempo. Jag sa till mina elever att nu kommer ni få en dans som är så här riktigt sparka bort skit ifrån sanden. En klassisk line dance, som man vill kalla det för. I lite polka tempo. Ganska sådär, lite snabb och god. Vi ska gå igenom en åtta i taget, tänker jag. Vi ska börja med tyngden på vänster fot. Och så ska vi göra en och två och tre och fyra och. Och då ska vi göra heel struts samtidigt som vi går runt ett halvt varv i en liten båge. Så vi går höger här, tå vänster här, tå höger här, tå vänster här, tå. Vänt oss ett halvt varv, näsan nu mot bakvägen. Här ska vi vända en kvart genom att göra en kors över. Steg åt sidan, vänd en kvart. På då takterna 5 och 6, 7 och 8 och fortsätter vi med sen. Där vi ska göra touch hitch vändning. Så vi hitchar upp och gör en touch, vänder en halv. Och så gör vi en touch, vänder en halv. Totalt har vi nu tagit oss runt 1 och en kvarts varv. Så vi står mot väggen klockan 3 när vi är färdiga med den första åttan. Vi tar den andra åttan därefter. Chassé-steg med hitch och samtidigt kvartsvridning åt vänster i samband med hitchen. Så vi har ett chassé-steg rakt åt vänster. Chassé-steg. Vrider en kvart, hitchar och vridningen är åt vänster axel. Chassé-steg mot höger. Chassé-steg. Lyfter vänster knä, vrider och hitchar. Och så tar vi chassé-steg åt vänster. Lyfter upp höger knä. Och så gör vi den sista. Chassé-steg. Tyngden på höger fot när vi är färdiga med den andra åtta. Vi står vända med näsan mot vägg klockan 6, det vill säga bakåt. Tyngden på höger, vi ska backa två, ett chaffelsteg och sen gör vi en mambo bakåt. Så vi gör lockt, shuffle bak, höger fot, mambo steg. Lockt, shuffle fram på vänster, lockt, shuffle steg och mambo forward, mambo steg. Tyngden på höger när vi är färdiga med den tredje åttan. Den fjärde och sista åttan. Rocksteg ut, sailorsteg, kors unwind och tre stycken stamp. Så vi gör en side rock, tyngden på höger. Sailorsteg, det vill säga på diagonalen bak ihop fram. Tyngden på vänster fot, korsar höger bakom. Gör unwind och lägger över vikten till högerfoten tre kvarts varv. Så vi får näsan mot vägg klockan 3 där vi snart kommer börja om. Och avsluta med stampa tre gånger på 7 och 8. Dans färdig för att börja om med höger heel strut. Vi tar den från början hela vägen igenom. Först får ni den en gång med snack och sen får ni den en gång med räkning. Vi börjar med att prata och se om den. Torrsim. 7 och 8 och 1 och 2 och 3 och korsar på 5 och 6 och vänder på 7 och 8. Chassé på 1 och 2. Vrid. 5. Vrid. Chassé. Sista vridningen och chassé. Backa bak på chaffé på vänster fot och mambo steg. Fram chaffé steg. Höger mambo side rock. Gung tillbaka. Sailor steg. Kors, unwind och stamp, stamp, stamp. På räkning tar vi den också. 7 och 8 och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6. 7 och 8 och 1 och 2, 3 och 4, 5 och 6. 7 och backa på 1 och 2, 3 och 4, 5 och 6. 7 och 8. 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8. Vi tar med lite musik också. Inga tags, inga restart. Här kommer musiken. Mot Fader Old Hickory Lake. I'm
Jesus.